Och vad tänker du då? Har du någon så här personlig anknytning till, alltså där du känner att normer och förväntningar på hur du ska vara som kille påverkar dig? Jag tror att det har påverkat mig på det sättet att jag inte visar känslor på samma sätt som kanske mina tjejkompisar gör. Och det är nog den normen att amen, killar ska inte visa känslor. Man ska finna sig i situationer. Hur känner du? Har du haft någon norm och hur har det påverkat? Ja, alltså jag håller ju med allt som du säger. Det har ju blir ju en kamp liksom. Jag har haft väldigt svårt för sorg och gråta och sånt. Och jag, även fast jag har varit medveten om att det är samhället som kanske trycker på det. Och att det är okej att gråta, så har det fortfarande funnits ett stopp från att uttrycka den formen av känslan. Och att känna sig, ja men att känna sig alltså sårbar och skör och osäker. Men nu på senare tid börjar jag försöka bli ett med att det är okej. Man får också inte kunna saker. Och man får också vara sårbar och ledsen. På vilket sätt känner du att du inte kan känna och uttrycka känslor på samma sätt som typ dina tjejvänner? Liksom, vad skulle du säga skillnaden är? Liksom? Skillnaden är väl att jag har haft det i mig liksom att jag inte gråter. Jag har inte gråtit på flera år av sorg och sånt. Man känner sig ganska ensam. Ganska sårbar. Ja, men jag vet i alla fall att jag kan känna, eller jag får uttrycka känslor. Jag får uttrycka min sorg om jag är ledsen. Men det är bara, det är som en barriär, som en mental barriär att jag ändå inte ska göra det. Hur påverkar det dig, Ludde? Att man har men svårt att nå ut till sina nära och kära. Och det blir som en begränsning i relationen. När relationen kan bli så mycket mer än vad den är. Av att våga det här. Jag tänker väl mest nu också på mina killkompisar. Liksom. Att vad är det för jargong vi har med varandra? Och hur är det vi beter oss med varandra? Och hur kan vi utveckla den? Och hur kan vi förbättra den? Så att vi alla känner oss trygga med varandra. Så många andra som får ta konsekvenserna på det. Liksom. Så det är väl det. Mycket i så här relationer, att de blir ganska begränsade.